Okej, okay. självkänsla. Detta träsk i självhjälpsrörelsen. Som jag sa om om, prat eller som jag sa om, som jag sa sa i pratet om ortorexi så började jag min karriär i liksom, alternativmedicinkretsarna. Eftersom att en av mina tidigaste utbildningar var inom gestaltterapi som anses vara en alternativ psykoterapiform. Alternativ eftersom att den inte är legitimationsgrundande. Du kan alltså inte få någon hälso och sjukvårdslegitimation från Socialstyrelsen om du är gestaltterapeut. Om du inte har någon annan legitimationsgrundande utbildning också. Och då sätts ju det här prefixet framför den titeln och inte ja, gestaltterapeut. Och sånt. Ja, men det kanske är helt obvious. Så jag har sett vilken alltså stor maskin och vilken eh, ekonomi och vilka vinster som, som man kan göra inom alltså ekonomiskt inom alternativmedicinen. Och det finns ju vissa coacher eller eh, profiler som, som har uttalat sig om självkänsla. Det finns många olika förklaringsmodeller. Det finns många modeller för hur man ska få bättre självkänsla. Det är ganska hett ämne liksom i, i den eh, alternativa, eh, komplementära vården. Och Jag var väl ganska naiv så här när jag kom in i det här och, och tänkte mycket liksom att ja men, vetenskap, Ja, alltså... Tycker en klient att en modell fungerar, att man mår bättre, ja, då spelar det väl egentligen ingen roll. Men låt mig berätta en liten anekdot om en kollega som jag hade för några år sedan. Vi kände till varandra, men vi jobbade inom lite olika delar i det här fältet som är privat vård. Och för att inte skada personen i fråga så kommer jag att uttrycka mig ganska vagt om, ja, runt det här. Men i alla fall, den här kollegan och jag skulle inleda ett samarbete. Vilket innebar att vi var tvungna att ta några gemensamma beslut och i vissa frågor så var det jag som hade veto. Det var bara så affärsarrangemanget såg ut. Och i våran kommunikation runt det här så började jag snappa upp en, en rädsla för att jag på något sätt skulle blåsa den här kollegan. Eller fatta några orättvisa beslut. Och i början där av en, en kontakt så kan jag väl tänka att ja, en del människor är försiktiga bara, helt enkelt. Och vill försäkra sig om att de får en bra deal. Så det är fine, tänkte jag. Men grejen var att det här fortsatte väldigt länge och det blev inte någon skillnad. Så till slut så började jag känna mig lite så här anklagad typ eller att jag misstänktes på något sätt för att ha sidor eller agendor eller något sånt där som, som jag visste själv att jag inte hade. Jag fick mer och mer en känsla utav att den bild som min kollega hade utav mig inte stämde överens med verkligheten. Och Jag påpekade det här för, för den här kollegan. Och Den här kollegan hade ganska tidigt i vår kontakt varit väldigt öppen med att berätta om några trauman som den här kollegan hade blivit utsatt för. Av människor som den här kollegan borde ha kunnat lita på. Men jag försökte i alla fall kommunicera till den här kollegan att det eh, liksom skänka någon slags trygghet. Att liksom verkligen förklara att jag är inte ute efter att skada dig på något sätt. Och i det här så, så la jag in, och det inser jag väl i efterhand så här. att det kanske var lite över gränsen. Men jag sa att jag förstår att du känner så här. med tanke på det som du har varit utsatt för. Och det tog hus i helvete alltså. Den här människan nästan skrek åt mig att jag har läkt. Jag har helat mina trauman. Och jag vet inte, alltså, i forskningen så kan man ju se en korrelation mellan trauman, vissa typer av trauman, och en ökad misstänksamhet mot omgivningen. Sen de här känslomässiga processerna kring trauma, men överhuvudtaget, är ju väldigt flytande. Om vi tar depression som exempel. Så eh, säg att du har depression. Du, du har skattat över gränsvärdet i något sånt här standardiserat screeninginstrument. Så det är konstaterat att du har en, en depression. Eh, och så, Sen blir du insatt på medicin, SSRI preparat. Och Sen så får du eh, KBT-terapi, 10 sessioner. Och Efter eh, du har gjort klart den här terapin och du har ätit medicinen under en viss tid och trappat ut den, så skattar du under gränsvärdet. Du har alltså ingen depression. Det betyder ju inte att det här är ett vaccin mot depression. Och Det förstår ju de flesta människor, att det är, det är så det är. Depressionen kan ju komma tillbaka, eller det uppstår saker som gör att, att uh, man blir deprimerad. Depressionen är ju en reaktion på någonting annat. Sen tvistar ju det lärde om vad det där andra är. Men det här är ganska självklart för många människor. Men det är inte lika självklart när det kommer till förluster och trauma. Jag har sörjt min pappa, brukar man säga. Och jag möter många i terapirummet som säger uppgivet och med skam, att jag trodde att jag var klar med det här. Jag trodde att jag var klar med min pappa. Jag trodde att jag var klar med de här traumarna. Man blir inte klar. Visst, man kan behandla alltså, de eh, liksom, känslomässiga reaktionerna. Vi kan få nervsystemet att reagera på ett annat sätt när man påminns om de här eh, traumarna. Och man kan liksom Gå in och, som jag gör i, med hypnosterapi till exempel, att man går in i ett trauma, naturligtvis efter att man har etablerat tekniker för affektreglering och, och skapa en allians. Men man går in i ett trauma och tittar på, vad var det för behov som fanns här? Vad väcker det här för sensationer i kroppen just nu? Kan vi göra på något sätt så att det här känns fullbordat för dig? Och det här kan ge fantastiska effekter. Människor kan få ny energi, eh, få bättre ork, bättre impulskontroll, bättre, alltså rent mentalt starkare. Men sen kommer det en händelse, en situation som väcker upp en del utav, eller en aspekt utav, eller få en att se på traumat ur en annan vinkel. Och så blossar det upp igen. Jag hade en kille i terapi en gång som blev utsatt av, av sin pappa några gånger alltså av, för sexuella övergrepp. Och vi jobbade rätt länge med de här grejerna. Han fick lägga pusslet liksom. Hur har det här påverkat mig? Vad kan jag se i min vardag som, som eh, skulle kunna kopplas tillbaka till det här? När vi hade byggt en allians och hitta knep för att lugna ner nervsystemet. Så gick vi in och började titta på och desensibilisera, som man säger, det här traumat. Och Det var jättebra för den här killen. Han fick, ja, han, han fick, efter det här så fick han liksom energi att göra vissa val i livet som gjorde att det blev väldigt bra för honom. Sen kom han tillbaka två år senare. Då hade det dykt upp en tanke. Tänk om jag hade varit tjej. Hade min pappa utsatt mig ännu mer då? Och Det här startade ju alltså en massa såna här inre konflikter. Frågor kring hur pappan såg på honom som barn. Och det här att han var ganska säker på att pappan skulle ha sett på honom och agerat gentemot honom på ett annorlunda sätt om han var flicka. Frågor om huruvida pappan var mycket, mycket sjukare. Mycket mera pedofil, så att säga, än vad den här killen trodde. Och vad gör det med mig att ha växt upp med en pappa som har de här drifterna? Den här sjukdomen? Har han utsatt andra? Ja, det kommer alltså massa sådana här frågor. Så han kom tillbaka in i terapi. Men hade han varit övertygad om att nu har jag läkt det här, det här är klart, det ska inte kunna, ja, blir någonting och dessutom man lägger in en viss stolthet i det. Ja, då finns det ju en risk att det här skulle ha tagits i uttryck på något destruktivt sätt. Nu blev det ju inte så destruktivt eftersom att jag hade instruerat honom då att om du, om det dyker upp något mer så hör av dig. Och det är inte alltid det här händer, men vi måste vara försiktiga med de här ä, dikotomierna eller så liksom här absolutismen, när man ska säga. Att det är det ena eller det andra. För riktigt så funkar vi inte. Sen var det i... Jag tar en till anekdot om det här med att lura sig själv lite grann. Det här kallas ju för Dunning-Kruger-effekten. Dunning, D-U-N-N-I-N-G-K-R-U-G-E-R effekt. Och det här är ju en teori som har applicerats mest på kompetens inom arbete och så. Men jag skulle vilja hävda att det är liksom samma mekanism bakom. Men det här var ju i alla fall under skolåren. Jag minns inte riktigt vilken. Eftersom att jag läste två program på samma skola så <går> ibland så blandar jag ihop minnena där. Men de hade fler linjer där som var liksom... Eller linjer. Det heter inte så när det är på högskolenivå program. Det fanns program där som liknade social behandlingspedagogprogrammet. Och eh, i en sån här teambuilding dag, liksom, när klasserna skulle umgås med varandra för att öka ja, kommunikationen eller ja, vi jobbar med liknande saker så varför inte liksom. Och då kom jag i alltså, samtal med en utav eleverna från någon av de här andra programmen då. Och vi började prata och vi diskuterade och till slut så blev det debatt om olika ämnen. Och den här personen blev ju uppenbart förbannad på mig. Jag kunde liksom se klassiska tecken på ilska. Eftersom att alla affekter aktivera olika ansiktsmuskler. Jaja, det är en annan historia. Och så I den här debatten så liksom, reflekterade jag tillbaka någonting som eh, jag hade sagt. Eh, jag minns inte om det var någon form av försök till validering, men jag sa någonting i stil med att när jag säger så här och så här och så här så blir ju du förbannad på mig. Och det fattar ju jag. Om du tycker och känner så här och så här och så här. Och det tog också hus i helvetet för att det här var inte ilska enligt den här människan. Nej, den här eh, personen var helt övertygad om att det inte var ilska. Och hur kunde jag påstå det? Och Den här personen berättade att den hade arbetat med sin ilska. Ungefär på samma sätt som den här kollegan jag hade och beskrev det som att eh, den här personen var klar med sin ilska på något sätt. Så det verkar alltså som att man kan intala sig och skapa en historia om sig själv som inte stämmer. Man kan alltså grundlura sig själv totalt. Och varför då? då? Ja, alltså det är ju så att i många av de här modellerna för självkänsla, hur man ska öka självkänsla, så är det ganska enkla metoder och så. Och Många gånger så är ju det här med affirmationer med att man ska intala sig själv att man är en bra människa och att man är viktig och värdefull och att man eh, duger och, och sådär. Det gjordes, gjordes faktiskt en intressant studie om det här. Eh, nu kommer jag inte ihåg. Men det går att googla. Jag orkar inte kolla upp det nu. Men man gjorde alltså en studie på eh, Två grupper. En grupp som skattade att de hade hyfsat bra självkänsla. Sen var det en grupp som hade låg självkänsla. Och så fick de prova liksom det här med affirmationer. Jag kommer inte ihåg exakt hur det administrerades det här. Men hos de som redan hade en bättre, alltså en ganska hyfsad självkänsla. Så kunde man se en, en liten ökning i självkänsla när man screenade den. Hos de som hade låg självkänsla från början så blev det värre. faktiskt. Och Varför blir det det då? Ja, det är för att det blir en kognitiv dissonans. Allt annat i hela din kropp säger att du inte är de här sakerna. Och du märker att du, du kan inte leva upp till att, att känna de här sakerna för dig själv eller tänka de här sakerna. Och då blir det nästan en besvikelse istället. Vad är det för fel på mig som inte kan få bättre självkänsla? Man känner sig fast. liksom. Det här borde ju fungera. Så i vissa fall så är sådana här tekniker faktiskt skadliga för självkänslan. Och ibland så blir det här en, en historia. Ett narrativ, som man säger, om sig själv. Man intalar sig själv att man är någon helt annan än den man är. För oftast är det ju så att de här självhjälpsprogrammen eller modellerna så kostar ju rätt mycket pengar. Och har man investerat 20 000 då är man ganska benägen att lura sig själv att det har fungerat. Annars skulle man må jävligt dåligt av att ha lagt ut 20 000 på någonting som inte har gett någonting. Man kan ju alltså spela att man har en bra självkänsla. Man kan bete sig som att man har en självkänsla, lära sig att säga rätt saker om sig själv när andra hör. Och ändå så vet man på något sätt att man egentligen är lite annorlunda. Eller så lurar man sig själv också. Och Jag har ju pratat ganska mycket om det här med det sanna och det falska självet. Och jag-splittring. Det här blir ju ett, ett falskt själv. Och ytterligare en, en mur mellan dig och ditt sanna jag. Och det här som vi brukar kalla för barnet inom oss. Så självkänsla är det är inte så enkelt. Faktum är att om man ska titta i forskningen, alltså den positivistiska forskningen som är det sättet man forskar på idag. Så vet vi kanske 20 procent av vad vi skulle behöva veta om självkänsla för att förstå det helt och hållet. Och även fast jag tycker att vi inom psykoanalysen har förstått ganska mycket av självkänsla och hur man bygger upp den och varför man inte får någon och så vidare. Så är det ändå inte en, det kanske är 50 procent max. Nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men det, var en, det finns en forskare i Sverige som har forskat på självkänsla. Och han uttryckte det så jäkla bra. Han sa att om, om vi tänker oss att vi är i Göteborg och så frågar du vart ska jag gå för att få bättre självkänsla? Och så svarar jag uppåt någonstans. Det är i alla fall inte neråt, men... Och vi vet inte om det är i Uppsala eller Östersund eller... Eller om det är i Finland eller Ryssland eller... Men vi vet att vi ska uppåt. Norrut från den här punkten. <laughs> Och det säljer ju inte så bra. Alltså, för, för vi vill ju ha en lätt förklaring. Vi vill ha ett... Eh, vi vill förstå allting Alltså, exakt helst. Och snabbt. Och vi vill också bygga upp vår självkänsla snabbt. Och på ett effektivt, tillförlitligt sätt. Och eh, jag är ledsen att behöva göra dig besviken men inget utav det är möjligt. Tyvärr. Alltså jag önskar att jag kunde säga att jag vet vad självkänsla är och exakt hur man ska bygga upp den. Men jag gör inte det. Och ofta så tar det väldigt lång tid att bygga upp självkänslan om den är låg. Och sen är det ju så också att självkänslan är ju inte en sak, utan det är ju flera olika processer i oss. Det är den här känslan av att man, när man kliver upp på morgonen, och vet på något plan att bara jag fortsätter att andas så kommer jag ta mig igenom den här, den här dagen också. Att ha någon slags grundkänsla av att man, man kommer att komma framåt. Och att saker och ting löser sig alltid på något sätt. Kanske inte på det sätt som man helst hade velat, men det löser sig. Det här har mer med anknytning att göra än självkänsla. Men det är en aspekt som vi vill ha med i självkänslan. Och när någon uttrycker sig taskigt emot en, behandlar en illa, går över gränser, och vi kan tillåta oss själva att bli arga och markera och sätta en gräns. Det bygger ju på en, en tro, en övertygelse om att det finns en standard för hur man får bete sig mot mig. Att jag tolererar inte vad som helst. Och Det här bygger på det som vi inom psykoanalysen kallar för objektrelationer. mera. Att man har ett inre gott objekt som är liksom en internaliserad version utav en förälder som uppmuntrar en och som talar om för en att man är viktig och värdefull och så. Och det här med att ha en, en realistisk bild utav sig själv. Av eh, styrkor och svagheter. Insikten om att vi har en skuggsida som innehåller aggression och massa sånt där förbjudet. Att vi har en bra överblick över våra förmågor, tillgångar och svagheter. Och kan för också förhålla oss till oss själva på ett sätt som gör att vi kan acceptera den här bilden också. Att vi ser den som godtaglig. Och Det här handlar ju väldigt mycket om självinsikt och medvetenhet. Och sen har vi ju alltså självförtroende. Alltså förtroendet för att, ja men, om jag till exempel ska göra en psykologisk bedömning att jag vet att jag kan göra det. Jag har gjort det förut och det har gått bra. Så jag har förtroende för... Och självförtroendet, det bygger man upp genom att göra saker. Göra saker som känns meningsfulla och lyckas med de sakerna. Så att det är väldigt komplext, det är väldigt stort och det är liksom inte bara en pryl. Liksom. Så varför tar det så lång tid då? Ja, alltså anknytningen den byggs ju upp mellan Ja, noll till fem, sex års ålder. Det där tvista också det lärde om. Hur lång tid, men Individuationsprocessen är ju, har ju kommit en väldigt lång bit på väg i alla fall när man börjar i, i skolan och så. Där kring 7-8. Man bygger liksom sakta men säkert upp den här grundtryggheten. Och inom psykoanalysen så anser vi ju att man kan bygga upp anknytningen igen. Men att det krävs regelbunden kontakt och rätt så lång terapi. Samma sak är det med de här objektrelationerna, de här inre objekten. Det tar också tid. Man måste stöta och blöta med de här erfarenheterna och de här negativa inre objekten som finns där. Självkännedom, eh, självinsikt, Ja, eftersom att vi har en tendens att gömma undan saker som är ångestframkallande för oss så kan det ju ta ett tag innan det undermedvetna sinnet släpper in en terapeut. Eller att eh, terapeuten har lyckats analysera och tolkat på ett sätt som gör att klienten kommer fram till vissa insikter som hen kanske inte skulle ha fått annars. Och här ja, kan passa på att räta ut ett frågetecken kring den typen av tolkningar och så. att Det är ju inte alltid de här tolkningarna är korrekta alltså. Men de kan ändå vara användbara eftersom att man, man stimulerar en, en, en respons. Och har man tur så kan man slå an någonting djupt som gör att nytt material dyker upp i terapin. Självförtroendet tar ju också tid. Och det är, det är väl det som är grejen med det här. Att det, eh, jag önskar att jag kunde säga att eh, men det är skitenkelt, du bara gör så här. Men sen ska man komma ihåg också att alla de här, eh, Alltså det här är inte eh, separata saker, utan de här samspelar ju med varann. Så ökar du självförtroendet så ökar du självkänslan också. Man har ju trott att de här grejerna är helt frånkopplade ifrån varandra, men forskningen visar att det inte riktigt är så. Utan Bygger man upp självförtroendet så... framförallt inom ett område som man tycker är meningsfullt, man blir bra på att göra saker som, ja, som är meningsfulla helt enkelt för en, då ökar självkänslan. Och Det ökar ju också självkännedomen, man lär sig ju att fasen jag är bra på det här. Alltså. Och Den här självbilden ...den bygger vi också in i oss själva. Som ett, ett inre objekt. Liksom. Självförtroendet kan man bygga upp genom att hitta en miljö där man kan göra saker som är meningsfullt för en. Och samtidigt ha realistiska mål och delmål. Så att man ser att man klarar av det. För har man en bra självbild och vi liksom speglar ju oss själva i andra. Vi tenderar att eh, projicera det vi har på insidan ut på omvärlden. Och då kan vi få en, en, ja, det är lättare att få en realistisk uppfattning om omvärlden. För ofta så har man låg självkänsla så, så tror man ju att omvärlden är så mycket bättre än en själv. Vilket ofta innebär att man sätter överkrav på sig själv. För höga mål helt enkelt, som man misslyckas med. Och Peter, Kurman, Peter Kurman har skrivit en dikt som jag tycker passar in väldigt bra på det här. Den heter Andra människor och går så här. Andra har det alltid bättre. Andra lever starka och dugliga liv. Andra lyckas med sina äktenskap. Andra är alltid framgångsrika. Andra har stark kontakt med verkligheten. Andra kan alltid lösa sina problem. Andra har det alltid bättre. Ingen har sådana problem som jag. Ingen är så oduglig som jag. Ingen trasslar till sitt liv som jag. Ingen misslyckas så ofta som jag. Ingen är så hjälplös som jag. För mig är du en av de andra. För dig är jag en av de andra. Låt oss alltså se in i varandras ansikten. Peter Kurman i Vänd dig om och ta emot mig. Så att de hänger ihop de här grejerna. Och eh, jag säger väl som, som den här forskaren jag lyssnar på att sikta långsiktigt. Om du har låg självkänsla. Börja gå i någon terapiform som du, du tror på. För det har, det har visat sig i psykoterapiforskning också att det är viktigt att eh, du som klient tror på den terapin du går i. Om du inte vill gå i, i, i terapi så kan man jobba med det på lite olika sätt. För Anknytning handlar ju mycket om beroende. Alltså att vara sunt beroende utav andra människor. Och har man en trygg anknytning så har man ju inte bara en slags grundtrygghet, en slags diffus känsla av att det finns ett skyddsnät av något slag. Att om jag ramlar så är det någonting som fångar upp mig. Jag kommer inte fortsätta att sjunka ner i något, liksom. Jag kommer inte sväljas hel av mörkret. Så man har ju inte bara en, en, en grundtrygghet. Man har också en förmåga att vara i den kontrollförlusten som det innebär. Att vara beroende av en annan människa. Att inte veta vad som skulle hända om den här personen försvann. Att inte veta om man skulle klara det, paradoxalt nog. Men Har man en, en, en trygg anknytning så känner man att, att oddsen är tillräckligt bra för att ta den risken. Och För någon som har problem med anknytningen så kan det här låta väldigt läskigt. För många gånger när, när det finns en anknytningsstörning så, så vill man ju ändå vara helt självständig och behovslös när det är väldigt extremt då. Eller så saknar man till exempel förmågan att ha långa relationer. Man stöter bort människor ofta då för att man blir för beroende. Det blir för läskigt att vara beroende. Det är för läskigt att, att släppa in någon. Sen finns det jättemånga olika variationer på det här. Det finns namn på det. det är otrygg, ambivalent anknytning och desorienterad anknytning. Så jag kommer inte gå in på det nu. Men det du kan göra själv när det kommer till din anknytning. Det är att börja jobba med och, och, och försöka i små steg och bli mer och mer beroende utav en partner till exempel. och det, det innebär i praktiken är ju att om man har brist på den här grundtryggheten så överkompenserar man ofta det med kontroll. och Då behöver man liksom prova att släppa kontrollen lite grann. Kanske stänga några av de här bakdörrarna som man ofta har. Alla de här säkerhetsprotokollen som, fin som finns. Om det här händer, då ska jag göra så. Om den här krisen händer, då ska jag göra så. Och så har man tänkt ut en hel plan. Det är en klassisk överkompensation. Så genom att liksom börja och göra sig av med lite av de här livlinorna som man har ofta och vara i en, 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 en maktlöshetskänsla eller en, en ambivalens eller vad man ska säga som är tolererbar. Och kunna erfara att ja, men det här går ju bra. Ingenting negativt har hänt. Man ser åtminstone att man, man klarar av att leva och fungera som mer och mer beroende av en annan människa. Sen en aspekt som, som glöms bort ofta, det är ju att låta andra vara beroende av en själv. Och släppa in. Och på så sätt så kan man i vissa sunda kärleksrelationer eller väldigt tajta kompisrelationer, men oftast i kärleksrelationer, så kan man bygga upp anknytningen. Men det behöver göras, anser jag, i förhållande till en annan människa. Det finns ingen teknik eller det finns inget trauma man kan bearbeta som automatiskt återställer den här tryggheten. Man kan inte liksom skapa den från ingenstans, utan den måste skapas i relation till andra människor och gärna med stöd av en terapeut som kan peka på och, och, och stötta och peppa. Eh, tala om för klienten om den är på rätt väg eller om man kanske måste korrigera kursen lite grann. Och i det här så ingår ju alltså, du, du bygger ju in också goda objekt i det här. En ny liksom, sanning om dig själv. Som är byggd mera med känslor och beteenden och kroppen som verktyg. Logiken är tyvärr inte ett så jättebra verktyg i de här processerna. För det här är någonting som sitter i kroppen. Det sitter i känslolivet. Och Jag tycker att det är ganska tydligt också det här med att när man blir stressad så minskar blodcirkulationen i den här smarta, logiska delen av del, hjärnan. Det prioriteras liksom bort. Och Det här är ju någonting som har, liksom evolutionen har. Och bevisligen så har det ju tillåtit oss att överleva. Vi har överlevt tack vare de här mekanismerna. Och Det faktum att hjärnan, kroppen, nervsystemet väljer bort logiken, när det är fara och färde. Det tycker jag säger någonting om vilken väg man behöver gå när det kommer till de här känslomässiga. För ofta så behöver man gå, som sagt, genom erfarenheter, i relationer och liksom känslorna och göra det över en längre period. Och om det tar fem, sex, sju-ish år och bygga upp för, för ett barn, och bygga upp en anknytning och bygga en självkänsla liksom, eller de förutsättningarna. Då tänker jag att man får räkna med att det tar lite mer tid än, än tio sessioner. Sen på tal om det här logiska också så visar ju forskningen nu mer och mer att tankar är inte heller så lätt att ändra. Det är till exempel, enligt mig, omöjligt att sluta döma andra människor. För att det ingår liksom i en process att avgöra ifall det är ett hot eller inte som är liksom kopplat till vår evolution och överlevnad. Sen att det liksom likt ett träd har förgrenats ut en massa liksom dömande utifrån vad man har för kläder på sig och sånt där, det är en annan femma. Men grundmekanismen kommer alltid att finnas kvar. Och forskningen säger ju mer och mer nu att det mest effektiva man kan göra det är att försöka att förhålla sig annorlunda till, sina, alltså till tankarna. Istället för att försöka ändra på dem. För Det är väldigt svårt. Istället så kan vi se att, okej, okay, det här är inte en sanning. Det här är en tanke. Det är en del av mig. Och Jag består av flera delar. Jag har en kropp. Jag har tankar. Jag har känslor. Jag har drifter. Jag har ja, relationer och beteenden. och ja, all, alltså det, det är hur mycket som helst. Och dessutom så är en helhet, allt det här som jag räknar upp, är ju liksom värdelöst om det inte är med i helheten. Vad ska du ha en arm till liksom, utan kroppen? Och det finns massa sådana här filosofiska floskler om att ja men vi definieras genom våra handlingar och uh, ja, nej. Om vi gör en negativ handling, vi har gjort så många positiva handlingar oftast, så ska man bara glömma dem då för att man gör någonting negativt. När man kanske i det stora hela har gjort saker som är meningsfulla för en själva alltså övriga tiden så att säga. Ja, ja, det blev ett långt prat det här. Och, eh, om du har frågor om självkänsla eh, så ska jag göra mitt bästa för att svara. Eh, jag kanske borde nämna också då att psykoanalysen tillhör ju inte den grundfilosofi som ligger till grund för den moderna forskningen. Därför så är nog sannolikheten rätt låg att du skulle höra en forskare, psykolog, som är utbildad idag, prata om de här grejerna. Eftersom att man har en helt annan syn på vad som är kunskap och vad som kan anses vara sant, eller objektivt och realistiskt. Många gånger så, så kan vi möta varandra eh, den stora skillnaden mellan de här två eh, filosofierna, normerna för forskning, det är ju att inom psykoanalysen så, så lägger vi ju ganska stor vikt vid andra analytikers erfarenheter. Deras fallbeskrivningar och observationer som, som leder till olika teorier och så. Sen får man ju sålla naturligtvis, för att eh, confirmation bias existerar ju även inom psykoanalysen. Men vi har en större tilltro kan man säga till människans förmåga att tolka än vad man har inom positivismen då som är det som är aktuellt idag inom forskningen. Så att om du ska ta saker som jag har sagt i det här pratet och liksom framföra det som fakta så kan det vara bra att känna till att nästan allt av det som jag pratar om kommer ju från humanvetenskapen, som man kallar det. Och mycket av det som, som moderna psykologer, läkare, psykiater, experter pratar om har sin grund i naturvetenskapen. Så det kan vara bra att känna till. Så att du inte blir nermanglad av någon positivist. Det är väldigt ofta folk slänger sig med att det inte finns evidens och ja men om någon säger så, så kan du helt enkelt svara att det tillhör en annan forskningstradition, där man ser på fakta på ett annorlunda sätt och har större tilltro till människans förmåga att tolka data och formulera teorier. ja, ja nu var det slutpratat för den här gången. Jag hoppas att du har det bra på återseende och återhörande. Hej då!